Där var bra. Jo men tjenare på er och välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Alltså jag typ såhär drömde att jag var gravid i natt, så jag har lite såhär födinstinkt. Att jag bara alltså med det där menar jag liksom ut med barnet liksom. Och dagens härlig söndag vi har. Hörrni, det var otroligt länge sedan jag gjorde en sån här saker som gör mig obekväm i vardagen. Eller vad fan heter de? 10 saker jag blir obekväm av, hjälp mig! Wow! Och det ska vi helt enkelt göra idag. Jag vill bara säga såhär, jag vaknade upp precis. Alltså jag är nyvaken, jag har druckit en kaffe. Och sen så är det bara ingen frukost. Då kör vi, spela in en video. Jag vet inte, det är som att jag fortfarande drömmer typ. 10 saker jag blir obekväm av. Men i den här videon ska jag lista upp saker som gör mig obekväm. Del 2, för jag har redan gjort en del 1. Den här. Är det du som är Lucky Doris? Jag känner inte igen dig, du är fan en f*** allting, wow! Så nu blir det en del 2, för det finns mycket som gör mig obekväm här i vardagen. För jag är inte ett socialt geni. Alltså fast grejen, jag är typ ett socialt geni ibland. Alltså jag är väldigt bra. Jag är bra på kallprata, det ska ni veta. Så träffa ni mig igång. Hej Doris! Vadå Doris? Jag heter inte Doris. Alltså vissa bara kroppar efter Doris på gatan ibland. Man bara, då har du missförstått precis allting. Men vi kör helt enkelt igång. Nummer 1. Att gå bakom någon för länge. Alltså, ni vet en lördagkväll, eller vilken kväll som helst egentligen, när det är mörkt ute. Eller typ på dagen också, alltså. Och man ska åt ett speciellt håll. Och så är det någon som går framför en. Och den ska åt samma håll. Och man bara fortsätter och fortsätter och fortsätter gå bakom den. Och den kanske någon gång så här kollar bak lite, bara. Och så märker man att den ökar takten, bara. Då vill man ju bara, men snälla, jag vill dig inget illa! Jag kommer här, jag ska bara berätta för dig att det är snäll! Jag kan tänka mig att det är mer för män, eftersom men oh! Är det oh? Men jag har också hört med om det, faktiskt. Och jag är bara en liten flicka! Men också, små flickor kan också vara läskiga ibland. När man somnar, på flyget, ja inte för att man kan flyga nu för tiden, eller på tåget, ja inte för att man kanske ska åka så mycket, men man somnar i alla fall. Och så somnar man på personen bredvids axel. Ja, det har jag gjort! Alltså fy fan vad stelt det är. Fast jag har aldrig somnat så här länge och sen vaknat upp och bara, oj förlåt, utan det är mer så här att man bara oj, förlåt. Och det har hänt mig också att någon har somnat på min axel. Och man sitter där och bara. Och man kan ju heller inte bara så här. För då kommer den ju somna i mitt knä typ. Och den bara. Men jag kan ändå känna så här att vi alla människor. Snälla, bara var snäll och låt personen sova på axeln. Ja, inte för att jag skulle acceptera att en äckel gubbe kommer och bara. Jag sover på din axel, gumman. Niente, I don't want it. Det här vet jag inte om så många kommer kunna känna igen sig i, men ni som mejlar mycket, ni vet. Jag har så mycket mejl att ta reda på! Jag mejlar ändå en hel del. Och ni vet då när man ska typ vidarebefordra ett mejl. Alltså ibland vidarebefordrar jag ett mejl till min revisor typ och bara så här, hej det här ska faktureras. Men istället för att vidarebefordra så råkar man trycka på svara. Då betyder det att jag skickar alltså till typ kunden som jag haft ett samarbete med. Hej, fakturerar du det här? Bla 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 bla. Alltså, och sekunden man trycker, man bara, nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Vad har jag gjort nu? Jag loggar ut, jag loggar ut, jag signar ut från mitt liv. Ni vet när man är på en offentlig toalett och man står i kö för att få gå på toaletten, för det är någon på toaletten, den kan antingen kissa eller bajsa, det vet vi ingenting om. Men vi hoppas på nummer 1. Och så kommer personen ut. Alltså jag vet inte varför jag tycker att det här är så jobbigt. Och så får man ögonkontakt med den personen. Det är som att jag är liksom så här, hej, då vet du precis att du har suttit där på toastolen med din nakna rumpa. Och nu ska jag sitta där på den med min nakna rumpa, vi har någonting gemensamt. Alltså ni vet när man kommer ut så här från toaletten och bara. Det är en stel känsla. Så här, ska man le lite eller ska man. Oj, du behöver inte gå in där nu. Eller vad ska man säga? Man har ju varit med sina genitalier där inne och hållit på. Nu bor jag i lägenhet på 6:e våningen, vilket betyder att vi har hiss. Hiss, hiss, hiss. Det har inte jag haft tidigare, så att jag har liksom aldrig känt av den här känslan förut. Men nu, så här, våra hissar, de är inte så stora. De är kanske så här.
Alltså fattar ni det där? En kvadrat helt enkelt. Och ni vet när man bara är fler i hissen, alltså typ jag ska ner och så kommer hissen ner och jag bara okej, vad nice, nu ska jag in där själv. Så står en person där inne. Man bara ska man säga någonting? Det är ändå så här en granne. Alltså så här, jaha, vad bor du? Alltså man hinner ju inte ens. Man åker hiss i typ så här 20 sekunder. Där har jag inget råd till någon faktiskt. Jag är helt förvirrad. Ni vet när man kollar på en meme, typ offentligt på tunnelbanan, eller man sitter med sin familj och kollar en massa memes, vad fan som helst. Eller personer man inte känner bara. Och man tror att okej, det här ska bli kul. Vad är det här för meme då? Och sen helt plötsligt så bara så kommer det ett sånt där stön, ni vet. Alltså ni vet vad jag pratar om. Fy fan vad hemskt. Och man bara såhär på tunnelbanan bara alltså såhär fort bort, bort med det. Tror folk att man kollar på porr då? Eller är folk så pass medvetna om att ja, det var den där mimen? Det tror jag inte. Så folk tror alltså att man sitter och kollar på tunnelbanan. Ni vet när man är i affären, på Coop eller på Ica eller på Hemköp och man ska köpa någonting och så står man där och ska sätta in kortet eller blippa så här och man slår in koden, då är det alltid en liten väntetid däremellan där köpet ska genomföras, där man står och bara ja, tack. Nej tack, du ska slänga kvittot. Den lilla stunden, den gillar jag icke så mycket. Jag var hos tandläkaren här om veckan. Jag trodde det var något fel på min tand så jag gick dit och de sa det var för fint och så gick jag hem. Men i alla fall, jag lägger mig i stolen och bara, då står vi. Och tandläkaren, eller vad, hon kanske bara var så tandhygienist, jag fattar inte skillnader på dem där. Så. Jag bara, nej jag är ingen tandläkare, jag är tandhygienist, det är stor skillnad. Och så kommer hon med en sån här spruta och bara, då ska vi se här. Och jag ligger där och bara, banka. Nej, jag kan inte. Varför du bedöma mig nu? Jag vill inte ha spruta. Skitotrevlig, för jag tror att hon ska börja spruta in bedövning i mig utan att jag har kommit överens om det. Och hon säger, aha, nej, det här är inte bedövning. Det här är bara så här vatten typ. Jag vet inte om det var så här en allmän obekväm situation, men det hände mig och det kändes inte bra. Ni vet, jag har ju typ hund nu. Jag är ju så här, jag har en hund på obestämd tid. Ni vet, Atos. Kingen. Jag var på stan för några dagar sedan. Atos hade precis bajsat. Så jag hade tagit upp bajset med min bajspåse som typ var den sista jag hade med mig. Sen går vi på gatan, mitt på Söder. Massa människor. Och han ställer sig och bajsar mitt på trottoaren där folk går. Och jag har ingen bajspåse. Vad gör man då? Kan någon, har någon ett svar på det här? Alltså finns det någon som har ett svar på det här? Det här är en gåta jag inte vet svaret på. Så ska jag liksom stanna upp och bara, ha! Alla som ser här nu, jag har ingen bajspåse så att jag måste gå och hämta en. Så jag kommer komma tillbaka och ta upp det här, bara så ni vet, så skäll inte på mig nu. Jag kan ju säga så här. Jag sprang. Är det olagligt typ? Jag kubbade. Bort från platsen. Alltså det finns inget svar på hur man gör. Vad ska jag göra? Jag hade ingen bajspåse. Ska jag, alltså, ja okej, jag kan typ fråga någon. Men det är inte som att alla människor går runt med så här så, liten påse. Alltså nej, jag har inget svar. Och så har vi sista nu då. Och det är när man sitter på offentlig plats. Eller typ kanske bredvid någon kille man tycker om. Och det är lite pinsamt. Eller vad fan som helst. Och min mage börjar låta. Och den, alltså, och kanske någon bara, oj är du hungrig här? Så här. Men jag kan faktiskt höra skillnad på hungermage. Hungerkurr alltså. Och gaskurr. Alltså så här, hunger det är lite mer. Och gas, alltså jag menar fisar. Det är typ lite mer. Så fattar ni vad jag menar. Så det är så jävla stelt när jag hör någon som har gasmage. För jag kan höra det vill jag säga. Och någon bara, oj jag är hungrig. Och man vill bara, men snälla lilla Lotta, du får fisa. Jag känner att du mår skit i magen. Alltså fis, fis, jag bryr mig inte. Och det var helt enkelt alla jag hade för er idag. Tyckte ni det var kul får ni jättegärna trycka på tummen upp. Och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Och kommentera gärna grejer som ni tycker är obekväma här nere. Puss och kram. Zidane!